Jaha. 25 personer. Ja. Kom in. Ja, men då säger vi så. Ja. Och då skickar jag ett förslag och en offert. Bra. Tack. Adjö. Hej, Harald. Hej. Jag håller på med bokföringen här. Det är Beris bord egentligen, men hon är på teatern. Måste ju ha sin fritid hon. Svårt det här. Ja, men jag kan hjälpa till om du vill. Ja, det skulle vara om du... Kan du ta den där? Mm? Den är besvärlig. Jaha, ja. Titta kan man alltid. Ja. 1500 kronor till Sofia. Vad är det? Ja, det är 1500 kronor till Sofia. Jaha, har du dragit skatten då? Skatten? Ja, preliminärskatten. Har du betalat in de sociala avgifterna? Det är svart. Elisabeth, du är kriminell. Ja, men det är ju bara nu i början. Men, kan inte betala henne mer? Och gör det ju inte för mindre. Men vad ska man göra då? Så här kan du inte ha det. Tar du ut någon lön själv då? Nej, bara i natura. I natura? Vi äter resterna. Jaha. Ja. I natura. Elisabeth, du är kriminell.